Ja, och den signaturen känner vi ju igen. Det är ju naturligtvis trumpetakuten här. Hjärtligt välkomna ska ni vara. Hit kan man ju ringa om man har frågor om trumpet eller om allt möjligt. Vi börjar bläddra lite i brevhögen från förra veckan då vi hade tema kombinera nytta med nöje. Och vi har här signaturen bäst när det gäller. Där hon på en segelsemester använde sin före detta mans bastuba som drivankare. Mycket innovativt tyckte vi. Eller hur, Inge? Du hade också något du ville ta upp här. Ja, vi bläddrar i brevhögen här lite grann. Och vi ser alltså att Jürgen Ebersprecher här har beskrivit hur man med hjälp av en fogsvans och tre stycken basklarinetter mycket enkelt kan komplettera sitt kubbspel inför sommaren. Mycket fiffigt. Ritningar finns på hemsidan. Ja, vi väntar samtal här när som helst. Ja. Det borde komma in här nu.